Fredrik iväg direkt för Mattias. Fredrik vann den första A-finalen. Mattias kör jättefint. 2. Mattias Elmefors. 3. Hans Elmefors. 4. David Fopp. 5. Kalle Glin. 6. Fredrik Björn. Mycket jämnt och går ut på rakan jämsides. Fredrik hade lite mer tryck i sin. Mattias ligger lite tajtare. Förra racet var otroligt jämnt. Fredrik missar lite i chikanen. Mattias är där direkt, ligger på insidan. Lite väldigt duktig på MC Mattias. Det syns att han har tränat. Fredrik åker av lite grann. Aj. Då får Mattias en lucka. Se om Fredrik kommer iväg. Mattias är nu i slutet på rakan. Han ligger en raka före. Ska vi se om de kommer ikapp. Här kommer Mattias upp för backen. Där. Fredrik den gula bakom. Kommer där. Mattias kommer in i hårnålen. Kommer Fredrik nu. Han kommer sätta högsta fart. Går in i kanelbullen. Clockwork, tic-tac, eller vad ni vill kalla den. Vi ser, Fredrik har tagit in lite grann. Nu är det 2 kurvor dem emellan som man kan jämföra. Här kommer Mattias nu när han var i hårnålen förut. Då var Fredrik inne. Ja, Fredrik har tagit in en 4-5 meter. Vi har kört i strax över 2 minuter. Har det blivit lite skiftning i toppen här. Då är det Mattias Elmefors med en 2 på sin hoj som är i topp före. Mattias ut på rakan. Nu är det en halv raka. Det var en hel raka förut. Så han kommer här borta. Jag har inte lärt mig färgerna på kåporna på de här egentligen. Men jag tror Mattias är snart dags här, han som leder. Ja, där kommer han. Aj, där vurpar Mattias. Körde han av. Fredrik bromsar på sig, blev lite rädd. Nu är det skiftning igen. Nu är det jämnt här igen. Nu är Fredrik i toppen. Mattias. Den som är i ledningen är en gula motorcykeln som kommer i högersvepet. Ut mot rakan. Och sen på andra platsen är den blåröda. Vad kan det vara? 10 meter bakom. Där har ni Fredrik en halv raka före Mattias här. Kommer de ner för sista doseringen upp för backen. Inte det tekniska. Det ligger en motorcykel på insidan och kurvvakten springer över, men ingen av de 2 ledarna blev berörda. Mattias, vi ser. Ligger han en halv TikTok efter. Fredrik ut på rakan. Ja, lite mer än halv raka nu. Han har ryckt lite i samband med varvning. Bra tryck på Fredrik genom uppförsbacken, den svaga vänsterkurvan. Ser lite ostabil ut. Han har inte riktigt kurvhastighet med sig genom chikanerna som vi är van vid. Lite för mycket regnsetup nu när det torkar upp. Mattias ligger bakom, så vi ser när de kommer ut på rakan här igen då. Fredrik har ryckt 2/3 raka, han har ryckt lite igen. Det ligger de ett kurvparti efter varandra. Fredrik kan pressa. Ja, han tryckte inte på så hårt. Han ska se om man får en lite bättre linje i chikanen. Vågar inte riktigt gå tight in i nummer 2. Mattias är rappare genom chikanerna. Ligger lite på bågen, tappar lite tid. Se upp där. Ja, Fredrik kan rycka lite grann till. Mattias hänger på. Han har bra fart ändå. Kör väldigt fint bägge två. Stilstudie på Fredrik genom chikanerna. Lite styrning fick han missade lite grann. Mattias är snabbare. Missar den sista. Jag tror när vi körde VM var det en avgörande del på banan så man kunde köra så rakt som möjligt. Även
få med sig farten genom partiet där Fredrik är just nu. Första, andra, tredje doseringen. Fredrik driver ut lite mitt i kurvan. Kanske lite fel rake på den. Vi tittar på Mattias. Han kommer här. Han har ju faktiskt ut en lite tajtare radie. Lite mindre vinkel skulle jag tippa på att han har. Sen är det lite rappare också. Eller bara så att han har bättre däck. Jag vet inte hur gamla Fredriks däck är. Han har inte kört på några år med motorcyklarna. Men han verkar i alla fall tycka att det var väldigt roligt. Nu har vi Mattias. Nu skiljer den raka. Och Fredrik fortsätter rycka. Gör ungefär 95 km på rakan. Ligger i chikanen. Vi ser vart Fredrik på vägen. Så gäller det i den långa svängen vid scoreboarden att man verkligen får in motorcykeln där och kan ligga på pressa så den inte driver ut. Och då har vi 6 minuter körda och då har vi ett Fredrik i topp före 2. Aj, där gick Mattias på bakhjul tror jag på rakan. 3 Hans, 6 Fredrik, 4 David. Han är uppe på hjulen igen. Fredrik har ryckt, han har ett halvvarvsledning ungefär. Har vi Christer Olsson i närheten? Kan han vara vänlig att komma upp? Kan Christer Olsson komma upp i sekretariatet? Tack. Fredrik kan missa lite grann, eller jag tror inte han missar körmässigt utan motorcykeln svänger bara inte in mitt i kurvan. Han kanske har lite för mycket begränsning på lutningsvinkeln just nu, lite för långa bågar. Jag har Mattias har tagit vägen. Fredrik är passerad i scoreboarden. Mattias är på väg upp för backen, här kommer han. Så se om vi kan få en lite finare bild. Fredrik kommer in i chikanpartiet. Här kan vi se dem rakt igenom. Så jag väntar på Mattias. Han har stilstudie på allihopa här under tiden. Nej, det var Fredrik Björk som åkte av där. Kommer Kalle Helgen och går in. Så kommer Mattias direkt efter. Nu kommer Mattias nu. Vågade inte riktigt trycka in den. Men det var en kurvvakt i vägen. Det är bilvändare, MC-vändare. Så ser vi, ställer oss här. Det är... Nu är de långt borta från kurvan det vill. Här kommer Mattias. Under på rakan. Fredrik ligger 2/3 varv före just nu. Fullt hjul, ställ ut. Då har det blivit här, vi har konsulterat en domare på distans, att det blir en korrigering i A-finalen. Det blir som så att Sebastian Mancia går vidare